Man upplever ju inte att det är så mycket folk förstås när man spelar. Så man kan inte se längst bak ens. Utan det är ett hav av människor så. Det är svårt att förklara. Man kan känna en väldig ensamhet också i det hela. Som är nästan jobbig. För att när det blir så stort så blir du så liten. Men det är ju majestätiskt förstås när de tar över en refräng eller en vers på It Must Have Been Love eller Fading Like a Flower eller Joyride eller vad det är. Och sjunger då. Det är ju häftigt. Det som man säger, It Must Have Been Love, ett tag jag bara orkar man inte. Bara börja introt så känner man bara. Nej, det är en jättebra låt verkligen. Men man måste ju vila från det, vad det blev för mycket innan. Det är klart. Men inte blev det mycket vila från It Must Have Been Love. För Roxette for jorden runt och sjöng och sjöng och spelade och spelade. Nära 2 miljoner köpte biljetter till deras konserter och många fler miljoner hörde deras svar på de eviga frågorna i tv och radio. Och här hemma väntade nya stora äventyr. Snacka om att bli rik. Det blir man verkligen när man får barn. Bästa rikedom man kan få, som jag känner. Allting bara föll på plats. Man kände så självklart allting plötsligt. Och sen är det rätt intressant som man tidigare då, man har jobbat väldigt hårt. Ens jobb har alltid varit det viktigaste i alla lägen. Plötsligt så är det inte alls så länge, utan det är hon som är viktigast. Och vår familj är det som är nummer ett. Liksom. Och det är väldigt skönt att komma dit hem, tycker jag. Det var en mulen regnig dag som blev till en solig dag mitt under bröllopsakten. Fast inte den akten utan själva vigselakten. Och det var ganska mycket frågetecken kring allting, hur mycket media det skulle vara. Om det skulle bli. Vi försökte ju förvilla alla med att boka olika kyrkor och sånt, för vi ville inte ha någon större uppståndelse kring det. Men visst, den svischar förbi den här dagen, men det var en god eftersmak, tycker jag. Vad betyder Åsa för dig? Mycket förstås. Jag menar, hon är min bästa vän. Och det vet väl alla som har en bästa vän vad det betyder. Så det hade ju inte gått att göra någonting av det som jag har gjort de sista 10 åren utan henne. Först man skriver de flesta låtarna på skivan, är det också ett mer hans musik än din musik, kan man säga så? Nej, så känner jag inte det. För att när vi jobbar, eller när han har skrivit en låt så gör han en demo, så skickar han den till mig och så lyssnar jag på den. Och då tycker jag ju och färgar och kommer med mina idéer om vem som ska sjunga eller hur vi ska lägga upp det. Så att jag tycker ändå att i de låtar vi väljer så har jag ju varit med och valt dem, så jag är väldigt delaktig ändå i dem. Och om det då är en låt som jag sjunger så är jag ännu mer, då tolkar jag ju det helt och hållet på mitt sätt. Va? Så då blir den ju väldigt mycket min också. Hon har ju den förmågan att kunna sjunga telefonkatalogen och få låta det trovärdigt. Det är en gudagåva som väldigt få människor på den här planeten har. Det är en enorm talang och en enorm tillgång som ibland hon inte själv är medveten om ens. Men man tror på henne när hon sjunger. 1, 2, 2. Hej! Oj! Jag vet inte vad jag gjorde. Ta det en gång till. Det som är konsten, det svåra är att försöka verkligen tolka det som man själv har skrivit det. Men du skulle aldrig sjunga en låt som du inte själv gillar? Nej, det har ju hänt. Det har hänt några gånger att det kommer typ låtar som jag inte alls tyckte om. Då tar vi bort dem. Så att vi måste vara överens i demostadiet.
vilka låtar vi ska spela in. Kolla på den där bara av S-en där. Ja. Det blir en himla massa S-delar. Du, ingången sitter fan inte. För sen. När vi träffas så blir det ju Roxette. Va? Det är, om jag är ute på promotion eller på turné i 10 månader. Med Marie så är ju inte Marie den första jag ringer till när jag har en ledig dag, precis va. Men det beror ju inte så mycket på henne, det beror ju på att omständigheterna så här va. Jag tycker att vi är väldigt, väldigt tajta så här. Jag vet precis vem Marie är och vad hon tycker i nästan alla situationer. Och jag tror säkert hon säger samma sak om mig. Jag tror det som förenar oss mest är nog vår gamla vänskap. Det låter kanske konstigt men... För att vi kände ju varandra långt innan detta hände. Sen kändes det något vis som när allting hände så kändes det som vi förlorade vår gamla vänskap på något vis. För att det var bara jobb och vi umgicks liksom inte som massa vanliga vänner. Utan för att vi orkar ju inte umgås med varandra privat när man bara jobbar hela tiden. Men jag tror att det som att vi har haft det i grund och botten hela tiden så känner vi ju varandra väldigt väl va. Så att jag kan ju bli skitirriterad på honom och han kan bli irriterad på mig va och tycka att... Men samtidigt så vet vi att i nästa stund, jag tycker ju väldigt mycket om Per, va? Han är ju en väldigt god vän och nästan som en bror för mig ibland. Ja, den låter för jämnt. Sett honom hela tiden. Och det är han funkar så. Han är hans liksom största intresse i livet liksom. Och det. Men jag är liksom helt, jag måste kunna ha andra grejer vid sidan om. Jag måste kunna hålla på med kanske skriva med något helt annat eller lyssna på helt annan sorts musik eller prata om annan konst. Jag kan inte bara hela tiden koncentrera mig på Roxette. Då ska jag bli knäpp. Jag måste liksom komma ifrån det ibland. Tycker han ibland att du borde också tänka 24 timmar? Nej då, inte alls. Jag tror det är det som jag har sagt många gånger också. Att det är där vår framgång ligger i att vi kompletterar varandra så bra. Han går på väldigt och jobbar väldigt hårt. Och jag bromsar, håller igen lite för att jag känner att det börjar gå för snabbt. Va? Så jag tror att vi, och samtidigt som han kan dra med mig ibland när jag verkligen behöver det. Och sen kan jag hålla igen honom när han behöver det. Ja, men om man hårdrar det så är det ju lite så. Därför så oftast så blir det ju mycket diskussion om att jag tycker att vi måste göra den här grejen. Vi måste göra sig, vi måste göra så. Och hon kanske tycker att det är onödigt då. För då missar hon en ledig dag eller något sånt. Så det är ju ett ständigt tjafsande förstås. Det är ju en ny situation i och med att jag har fått barn. Och det är ju svårt för honom klart att förstå det alltid. Hur det funkar att vara förälder om man inte är det själv. Men förstår du liksom hur mycket barn kräver i tiden och sådär? Det är klart jag inte gör. Jag har ju inga barn. Nej. Det verkar krångligt. Svårt. Att ha barn? Ja. Nej, det är säkert en härlig upplevelse. Men det är väldigt svårt för en som inte har barn att sätta sig in i vad det innebär. Det ska jag ju erkänna att det är jobbigt att få det gå ihop. Alltså. Men tack vare att Micke är pappaledig nu och han kan ta... största delen av henne nu så funkar det va. Det är skumskott. Ja! Ett år ägnades åt att spela in och göra klar Roxettes 50 skiva Crash Boom Bang. 2000 timmars studioarbete i Stockholm, London och på Capri. Här är familjen Gessles egna bilder. Det var en härlig tid, verkligen. Väldigt kreativ miljö.
som om du vet att skulle jobba, man bor vid studion och man... Jag blev inte alldeles för tjock att bo i Italien. Så det hade inte varit så bra. Men visst, det var spännande. Rent tekniskt sett så var studien väldigt bra. Men också att man kunde bo med bandet och alla musikanterna kunde bo tillsammans. Vi bodde ju i, det är ju rummen, alla restauranger, allting var inom det här området. Så efter inspelningarna så satt vi tillsammans och vi käkade frukost tillsammans. Allt sånt där. Så det blev ju riktigt... We like teamwork. When I go to heaven, hog, heaven, I'll have a drink with Elvis while Marlon's on his way. We're kicking and we're revving, we're dressing up in style. It's time to take a ride on that freeway in the sky. Det är flera som är väldigt typiska, som jag alltid tänker på kaperna när jag hör. Det ena är Harleys and Indians, som gjorde står helt och hållet där. Och den andra är First Girl on the Moon, som jag sitter och spelar gitarr på terrassen. När solen går ner och alla sösorna spelar och cikaderna och hundarna bråkar på bakgrunden och sånt. Det är rätt skönt. Vackert. Jag spelar förhållandevis mycket gitarr på den här plattan. Det har jag aldrig gjort för på våra plattor. Hur kommer det sig? Jo, därför att mycket av de här låtarna har varit väldigt, känns väldigt personliga. Det är svårt att berätta eller liksom få någon annan att kunna spela det. För jag spelar ganska illa och jag vill att det skulle låta lite så här illa. Inte illa fast på ett charmigt sätt. Och så jag menar. De musikanter vi nästan alltid använder är extremt duktiga. Så det, ibland kan det bli lite... för duktigt helt enkelt. She was the first girl on the moon. She didn't compromise. When she took off that cold afternoon, heading for the northern skies. I told her I could come. Vackert. Nu har jag på lång tid för lite rörelse på. Jag lutar lite mot Marie. Så, och så kolla uppåt så som ni gjorde. Upp på båda två. Fan var det? Det är en jävla dålig bild. Ja, det var det. Man måste ju vara beredd på att folk kommer fram eller tittar på en och så är det ju. Bara, det får man ju ta. Så det har jag ju vant mig vid och man ignorerar det. Men jag ser inte det så mycket längre. Man liksom lär sig att leva med det. Jag läste en intervju med John Lennon som sa en gång i tiden att om han inte hade blivit miljonär på sin musik så hade han nog blivit bankrånare. För pengarna han ville ha, ja. Och riktigt så långt har jag nog aldrig tänkt. Men det är klart att det pengarna är enormt roliga att ha tillgång till. Visst. Jag tycker det är väldigt kul att handla kläder, men det har jag alltid varit väldigt intresserad av. Jag älskar att handla kläder. Fråga min revisor. Nej, ja, nej, men det här har vi väldigt sån här kontroll på sin ekonomi och vet vartenda ja, som kommer in och säger ja, du som nej, inte precis. Jag är inte speciellt intresserad heller, tyvärr. Jag borde vara mycket mer, borde verkligen vara intresserad. Jämfört med Marie så är jag enormt, extremt ekonomiskt medveten. För det är ju inte hon alls. Men jag upplever inte mig själv som att vara det speciellt heller. Men det är jag ju inte heller om du jämför med de som verkligen är det. Och i och för sig är jag ju nyfiken. Jag prenumererar på Dagens Industri och försöker... Titta vad de säljer för bilar längst bak. Det är ungefär vad jag läser. Är det någon fråga som du tycker är, eller som du tänker mycket på, som du engagerar dig i och sådär?
Nej, det är väl... Ja, Amnesty skulle jag vilja engagera mycket mer tid. De skulle jag verkligen vilja jobba för mer. Men det är ju svårt att få det att funka. Men förhoppningsvis i framtiden kan man jobba mer. Vi gör privata små saker, både Maria och jag, alltså, till saker och ting som vi tror på och vi tycker är viktiga. Men vi går väldigt, väldigt sällan ut och säger det. Det är första gången nu på vårt skivomslag att vi skriver att vi stödjer Amnesty International. Men nej, det är ju hela kriget i Jugoslavien som gör mig fullständigt fruktansvärt. Jag tänker på det varje dag. Jag tycker man känner, vet liksom inte riktigt hur man ska dela med det rent psykiskt. Alltså jag tycker man, jag känns det så jävla, man gör inte ett skit. Jag vet, och vad ska man göra? Det är också sådär, när kända människor ska stödja någonting så blir det alltid en medial gimmick nästan utav det. Det är ju rätt skönt att bara stödja en grej för den goda sakens skull utan att hela Sverige vet om det. Eller världen i vårt fall. So I think we'll start rehearsing just before lunch. Yeah. And then when we come back from lunch we'll start. Yeah, okay. Det är något som jag tycker nästan bäst om att göra i hela arbetet. Just videoinspelningar, det är jäkligt roligt. Vad är det som ser ut med? För det får man agera, och det tycker jag är väldigt intressant. Jag är så intresserad av skådespeleri. Videon är ju den delen av arbetet tycker jag där man har minst kontroll. Och det irriterar mig otroligt, ska jag faktiskt. Ja, tack. Men det är ju som det är, man är helt utlämnad till en regissör eller en fotograf. They're very good, very professional. In what way? In that when the camera's on, Marie just comes alive. I mean, she can be cold and depressed and in a horrible place like we were the other day. But when we start the camera moving, she's fantastic. She's just professional, very professional. Det tycker jag är väldigt kul. Det skulle vara jävligt kul att prova någon gång. Men det... Skulle du tacka ja till en film då? Ja, jag vet inte. Jo, innerst inne skulle jag nog göra det, men jag vet inte om jag skulle göra det. Alltså, förstår mig att jag skulle gärna vilja det, men det är ju inte något, man går ju inte bara och ställer sig och spelar in, så kan man ju inte egentligen funka tycker jag, men det kanske man kan, det är många som har gjort det, men det är väldigt svårt att göra någonting bra. Per, he a good actor as well? Din roll är ju oftast att stå och spela gitarr, är det tråkigt tycker jag? Skulle jag göra mer? Nej, det beror på, jag är ingen skådis, jag har ingen teaterambition och ingen, jag tror inte ens att jag har en teaterapa i mig på samma sätt som Maria har, men det är klart att det är ju alltid kul att göra olika saker och nu försöker vi ju undvika, om inte det är absolut nödvändigt för videon så försöker vi undvika att jag står och vevar power chords i ett hörn. Att göra video består ju väldigt lite av att agera, det består ju allra mest av att vänta på att man ska agera. Den lilla effektiva tiden av arbete är ju minimal jämfört med allt all väntan. Probably one foie gras. He wants jam on it or something. Get off the dress, Mrs. Come on. Sit here. The bottom, yeah. Jag har varit här sedan klockan 8 i morse och nu är väl klockan 11:45, så hela förmiddagen har jag hållit på med sminket. Vilket är viktigt när man kommer upp i min ålder. Nej, men det här är en video som det ska vara väldigt mjukt och väldigt naturlig make. Hon har till exempel fixat till min näsa, för den är väl lite bucklig min näsa eftersom jag slagit i den en gång när jag var liten. Så den har hon fixat till och gjort lite rakare då. Som alltså, ja. Så att det lurar ögat då. Så att i bild gör det sedan mycket rakare. Sådana små skönhetstricks som är rätt så bra att få ibland.
Är du rädd för att åldras? Nej, det är inte, det beror på vad du menar. Jag är väl lite... Jag menar, tiden går, va? Det känner man. Jag är rädd att inte hinna med. Så jag menar, det är mer så. Man känner att nu är jag 35 liksom, och nu är det... Och sen är jag 37, och sen är jag 39, och sen är jag 42, och så vidare, och rullar det på. Jag är rädd att inte hinna med, för att man är så extremt fokuserad kring sitt jobb. Så det gör att man får lite dåligt samvete över andra saker. Inte hinna med sina föräldrar, eller sin familj, eller sina vänner. Eller... Det jobbet vi har är ju väldigt förknippat med ungdom, och rock och musik. Och... Men samtidigt här, jag tittar på Phil Collins, liksom han är... Det är mäns pudel. Ja, det är okej. Okay. Vad ska du ta? Tina Turner, va? Ja, okay. Ja, den är häftig för dig. Ja, nej men... Det tror jag är... Så länge du kan sjunga, det blir pinsamt om du tappar din röst och du försöker sjunga ändå och det blir liksom lite halvdant sådär. Då blir det ju bättre att lägga ner, tycker jag. Men så länge du kan skapa och sjunga bra och göra, sen som du har liksom massa rynkor och så, det kan ju bara vara väldigt charmigt. Det tycker jag, det visar att du har levt. Så det kan ju vara väldigt sexigt egentligen. Jag tycker det skulle vara underbart att vara 58 och stå på scen och sjunga Joyride eller vad som helst. Det är ju kul. Jag tror inte det spelar någon roll. You had said to Helen that it wasn't so good if my hair was spiky. Because no, I think it's fine. I said it's fine. You'd want it like this. No. I think it's fine. Yeah, the more you rough it up, if it changes direction, the better. Yeah, okay. Nice. Look like you've been up all night. Yeah. Är du fåfäng för den? Vad menar du då? Så mycket framför spegeln och... Nej. Ja. Ja, jag skulle alltid vilja bli av med 5, 6, 7, 8 kilo, både här och där. Till exempel, det har jag ju alltid tyckt. Och jag har ett sånt där löpband hemma i mitt hobbyrum som jag kan springa på. Och ha en liten klipp i örat så man kan kolla vad man har för kondition, och det är alltid dåliga nyheter. Kan du leva det livet som du vill precis? Ja, det gör jag nog, det tror jag nog. Det är ibland jag kan känna att... Man jobbar, jag älskar ju att jobba, alla som känner mig vet ju det. Men ibland så känner jag ju att man jobbar för mycket, det blir för intensivt ibland. Man känner som att man låter sig aldrig ta ledigt och liksom göra någonting annat. Koppla av helt och hållet, musiken eller Roxette. Så det är väl egentligen det enda jag saknar lite, förmågan att koppla av det, va. Men du skulle alltså vilja att du kunde bara lägga en latare på en strand och känna helt cool med jag det? Jag vill åka ut... i skärgården eller göra någonting. Åka till ett sommarhus och bara göra ingenting. Spela krocket, men det kan jag ju, men jag tröttnar ju på 0-3. Då vill man ju in snabbt och kolla vad som hände i Argentina med senaste singeln och sånt. Finns det någonting nu som du önskar men som du inte kan få? Oj, oj, oj. Ja, det finns det faktiskt. Men det är väl nog att min mor ska bli frisk. Det är nog, men det har jag sagt många gånger. Men det, så kan det ju inte bli. Hon kommer ju aldrig bli helt frisk. Hon har Parkinsons. Ja, hon har Parkinsons sjukdom. Men det är också något man får leva med. Va? Det är, och man lär sig leva med det också. Men det är sådana där man önskar. Åh, vad häftigt hade varit om hon kunde varit riktigt så... pigg och varit med mer. Hon är i för sig, hon klarar det väldigt, väldigt bra. Hon är en väldigt strong lady, bör jag säga. Men det är väl sånt man kan tänka på ibland, att man önskat, eller att min pappa hade levt och fått uppleva det här. Det hade ju varit för häftigt. Han fick aldrig liksom se det här. Det här var så kul att berätta, komma hem och berätta om de här turnéerna. Och eftersom han då var musiker och så var så intresserad av musik och tyckte det var så jäkla kul när vi höll på honom. Det hade varit så häftigt. Åh, vad skulle du vilja berätta om det?